I sat down by the solitary river. Det känns otroligt att så många människor har samlats här idag. Jag tänkte läsa upp en text som jag skrev i en tidning igår. Förra sommaren skrev klimatforskaren Johan Rockström och några andra att vi nu har högst 3 år på oss att vända utsläppskurvan brant neråt om vi ska klara av Parisavtalet. Det har nu gått över 1 år och 2 månader sedan dess och under den tiden har dels många andra forskare sagt samma sak och dels har en massa andra saker blivit värre och utsläppen har fortsatt att öka. Så kanske har vi ännu mindre tid på oss än 1 år och 10 månader som Rockström sa. Om människor visste om det så skulle de inte behöva fråga varför jag brinner för klimatfrågan. Om människor visste om att forskarna säger att vi har 5% chans att klara av Parisavtalet. Och om människor visste om vilket mardrömsscenario det skulle innebära om vi missade 2-gradersmålet så skulle de inte behöva fråga varför vi skolstrejkar utanför riksdagen. För om alla visste hur allvarligt läget är och hur lite som faktiskt görs så skulle alla sätta sig ner bredvid oss. I Sverige lever vi som om vi hade 4,2 jordklot. Vårt ekologiska fotavtryck är bland de 10 värsta i världen per capita. Det betyder att Sverige varje år stjäl 3,4 års naturtillgångar från kommande generationer. When you try your best, but you don't succeed. When you get what you want, but not what you need. And when you feel so tired, you can't sleep. Stuck in come streaming down.